Ja, det är en gammal BP-hjälte som är på besök idag. Men i den här rollen så är du för Nike, BP:s största samarbetspartner, Thomas Antonelius. Först och främst, välkommen hem till Grimstad. Tack, det känns verkligen. Det är hemma. Det här är ju Västerort. 17 år i BP. Det känns fantastiskt att vara tillbaka. Berätta, det har väl hänt lite. Vi är med lite på en rundtur här. Du visar din gamla plats i gamla omklädningsrummet för herrarna och nu var du inne i det nya också. Berätta den här känslan, allt nytt. Alltså när jag lämnade BP när jag gick till AIK, då var det gamla omklädningsrummet helt sprojlans nytt. Men man ser ju, det är ju bara att titta på den här nya läktaren. Wow, vilken utveckling BP har. Det är superkul att vara tillbaka och se alla planer. Självklart A-laget, men också runt omkring klubben, det som är på gång. Det känns superspännande. Nike har ju varit med nu några år och siktar på ett långt samarbete med BP. Berätta, vad handlar Nikes samarbete med BP om för dig som sitter på Nike? Ja, alltså, Europas största ungdomsförening. Sen spelar man i Allsvenskan. Nu hoppas vi att damerna ska kliva upp också till Allsvenskan. Nej, men det är ju klart BP. Någon förening man ska sammankopplas med så är det ju BP. Europas största ungdomsförening. Det säger det mesta för mig. Och du har ju själv barn i klubben, har jag förstått det. Ja, nu bor vi ju faktiskt i Holland, men båda mina barn har spelat och faktiskt varit med sina lag när vi är hemma och spelar. Så att det är en självklarhet. Jag är ju tränare för båda lagen och jag har gjort träningar. Jag la träningarna samtidigt så att jag körde både dottern och sonens träningar samtidigt. Så att det går vidare. Min pappa var tränare i BP och nu är jag tränare. Så att, ja, det känns jättebra. BP har ju presenterat det arbete vi ska göra nu med ett jämställdhetsarbete. Berätta, varför är det viktigt för Nike att vara med i det arbetet? För det är framtiden. Jag menar, jämställdhet. BP ligger väldigt långt fram hur man arbetar runt omkring det här, om inte längst fram. Och Nike som företag säger att det är viktigt. Så att, nej, det känns återigen, Europas största förening, de gör otroligt mycket rätt. Och det här arbetet, ja, det är ju bara början. Och det är ytterligare en anledning till att arbeta tillsammans med BP. Ja, återigen välkommen hem och välkommen snart tillbaka så snart du kan från Holland. Ja, tack så hemskt mycket. Tack.